svinstor! Satan! Nej, sluta greja nu, din jävla gädda! Åh, det här blir kaos det. Det här blir kaos. Åh! Helvete. Nej. Bort från jävla kameran. Du får inte sticka iväg sådär. Gud, vilket kaos. Jävlar mamma! Åh fy fan! Kolla hit! Åh! Det är nu att han är. Ja. Helvete! Kolla! Den är ju svinstor!